Man kan ju tycka att det här borde kunna bidra till en lösning på två saker. Dels ungdomsarbetslösheten och dels det faktum att industrin har fått svårt att locka ungdomar. Yrkesintroduktionen är ett avtal som vi har skrivit med IF Metall som innebär att företagen kan komma överens med sin klubb och då anställa en person som både arbetar och utbildas i företaget. Yrkesintroduktionen ger ju möjlighet för de ungdomar som inte har relevant utbildning att faktiskt få ett jobb i industrin, och det ger naturligtvis också arbetsgivarna en möjlighet att få tag i arbetskraft där, för att just nu så har man brist på arbetskraft helt enkelt. Det här var ett initiativ som regeringen tog att samla parterna och se vad man kan göra tillsammans för att unga människor ska komma in i arbete. Så det är någonting som vi vill fortsätta med, och vi tror på den här modellen. Den är ju naturligtvis ny, det kan ta lite tid att den sätter sig, så att vi tror att långsiktighet tjänar hela modellen på. Om ni vinner valet, kommer ni att ge fortsatt stöd till yrkesintroduktionsanställningarna? Ja, det kommer vi. Vi har med det i vår budgetmotion, så att det finns med i vår politik. Det är ett bra sätt att få unga som är arbetslösa in på en arbetsplats och förhoppningsvis får de en tillsvidareanställning efter det. Det här är ju en väldigt konstruktiv metod som arbetsmarknadens parter har ett stort ansvar för att vidmakthålla, och då ska ju staten se till att pusha på rätt sätt. Jag tycker att det finns en vilja, både från politikerna men också våra gemensamma vilja att försöka utveckla yrkesintroduktion och se till att man börjar anställa ungdomar. Vad kommer du att ta med dig från dagens seminarium? Ja, det var ju roligt att höra att det fanns en samsyn från de politiker som var där kring att det här är ett bra initiativ, att de uppskattar att arbetsmarknadens parter har kunnat hitta den här lösningen tillsammans, så att de alla är beredda att fortsätta att stödja det här initiativet. Det får väl bli slutet på den här intressanta diskussionen. Vi tackar panelen så mycket. Tackar.